När du anställs skrivs en anställningsinformation och du registreras i personalsystemet Heroma. Som timanställd vikarie arbetar du under sommaren på årsarbetstidsavtalet. Du får ett schema och det anges hur många timmar du ska arbeta i snitt. Du garanteras att få arbeta dessa timmar. Du har själv ett ansvar att hålla koll på din arbetade tid. När du anställs så får du via din chef ett AD-inlogg och ett lösenord så att du kan logga in på Halmstad kommuns intranät med flera viktiga sidor som du kommer att få information om. På varje arbetsplats finns en dator så att du kan logga in och ta del av informationen på Halmstad kommuns intranät. Det finns också en mobiltelefon per arbetsplats som du använder för att logga in till exempel Intraphone och Alfa-läkemedel. Dessa återkommer vi till lite senare. Du kommer att få en personlig mejladress i Halmstad kommuns system Outlook. Informationen du får där är mer övergripande, men du kan naturligtvis mejla till din chef. Din chef kommer oftast att kommunicera med dig via mejl eller telefon. Utifrån den planering som du och din enhetschef gjort upp så kommer du att introduceras på en eller flera arbetsplatser. Du kommer att gå bredvid en van assistent som ger dig den information som du är specifik för just den brukaren som du ska arbeta hos. Detta för att kunna ge individuellt utformade stöd och hjälpinsatser. Då får du information om både rutiner kring brukarens omvårdnad samt praktiska frågor som nycklar, portkoder och taggar. Den information du får genom denna film är mer allmän och gäller för de flesta som arbetar som personliga assistenter på socialförvaltningen. Heroma är vårt lönesystem. Där finns ditt schema inlagt. Du kan lägga dig tillgänglig för att arbeta fler pass och du kan plocka bort dig som tillgänglig ifall du har ändrat dig och inte vill arbeta. Som timanställd får du din lön utbetald i efterskott. De timmar som du arbetat i till exempel juni betalas ut den 27 juli. Halmstad kommun samarbetar med Nordea. Om du har en annan bank så får du kontakta den så att du får en automatisk överföring till din vanliga bank. Du kan gå in på Heroma via din hemdator om du använder ditt mobila bank-ID. Det finns också en app som heter Min tid. Där har du smidigt tillgång till all information i Heroma. Appen kan du lägga in på din privata mobiltelefon. Du får ett användarnamn till appen och när du går in första gången så skickas ett lösenord till din Outlook-mail. I appen kan du senare byta till ett personligt lösenord som är lättare att komma ihåg. Har du problem med detta så fråga någon av dina kollegor eller så kan bemanningen hjälpa dig.